Välkomna till Cool Bears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Jag har nått från Tempel Brygghus. Tempel Brygghus är ett Uppsala bryggeri som har gått i konkurs, så de har lagt ner. Men det finns ett fåtal öl kvar från dem. Jag fick tag i tre av dem eftersom att jag bor i Uppsala. Så Tempel Brygghus är ju från Uppsala, så att jag fick tag i tre stycken. Det är inte många kvar. Jag har testat Monstrosity en gång i tiden. Det är en hoppy sour. Jag tycker de är trevliga. De är väldigt lätta, men liksom, det är inte så jättemycket frukt i, utan det är humle och det är fermenterat. Monstrosity, väldigt trevlig suris som jag har testat, som jag tycker om. Så har jag testat den här. Isotonic, det är en goze. Också en trevlig jäkel, 4,5% är det. Och sen idag hade jag tänkt att köra Fenris. Det är en mango sour som kostar 27,50. Och den innehåller mjölksyrebakterier från svensk varg i gott samarbete med Vepab i Uppsala. Så den innehåller alltså lactobacillus från en vargmage. Så det är helt galet. Den är kannad 23 december. Ni ser, det var länge sedan de satte den här i burk. Så att de tillverkar inte öl längre. Och den går ut i december 2025. Så den här ska vi köra. Kostar 27,50 i alla fall. Den doftar ju trevligt. Häll upp. Nu har fått jäsa länge den här. De här kan gynnas av att ligga ett tag. Så, ser bra ut. Ser väldigt bra ut faktiskt. Den ser ju bra ut. Alltså, den är ju, den ser bra ut. För det här priset, 27,50, så är det här väldigt bra. Alltså, den doftar ju bra. Alltså, 27,50. Det här är ju, det här är ju bra, speciellt. Alltså, de har ju lagt in mango den här. Och den doftar verkligen väldigt fin mango. Ingen sunkig sådan. Den är fräsch, frisk, surt, syrligt. Den drar åt ett fint håll. Vi ser hur den smakar. Skål! Mangosår. Alltså den är ju bra. Alltså det är lättsam, torr, friskt, skaligt. Mango. Veteölssuris helt enkelt. Som smakar bra. Alltså det är inga konstigheter med den här. Alltså det är, trevlig mouthfeel. En bra suris. Tråkigt att Tempel Brygghus har gått under. Det är faktiskt tråkigt. Det kunde ha gått bättre för dem. För de gör ju väldigt nischade öl. Och det är tråkigt att inte den slog igenom hårdare. Men det kanske inte var den bästa bryggeriet. Men jag tycker ändå att det var ett bra bryggeri. Men det var inte det bästa. Men de var faktiskt duktiga på att göra suröl. Alltså det var de. De fermenterade väldigt mycket sura öl till bra pris, så jag förstår inte varför de inte gick bättre än vad de gjorde. För det här är ju jättegott. Det här är jättegott att ta till maten. Efter maten. Speciellt efter en fet mat. När man vill ha någonting syrligt som bara luckrar upp fettet. Så är det här en riktigt bra öl alltså. Betygmässigt, jag kan sätta en 3,75 på den, absolut. Det tycker jag att den här är värd. Smakmässigt, alltså det är inte så här värsta euforin här, utan det är bara en väldigt god öl. 3,75 utav 5, 27,50. Passa på att köpa de här sista, nu när de finns. Om ni ser dem. Det var allt för mig. Vi ses. Skål. Thank you.